Han tar en kött av immersion. Kostar grejer lite i detta? Ja, det var helt fantastiskt och väl uppebara. Jag var otroligt glad för att det blev till trea plats. Det finns kört och råknade ut. Vi visste inte om att det var blivna. Och ett som det gick så ett land som det gick så var det helt fantastiskt att det lyckades kan bli ett land bronsa. Och det var ju bara kostar stärskar. Kostar stärskar denna Björsk och Marne Eri att det kunde bli vunna bronsa i havast. Det är inte åhappen här. En moralsk säger, ja, en moralsk säger och en uppeborn säger, helt säkert. Ja, gott att Darren blev bergare. Ja, Darren ordentlig bergare nu, det var visst av allt. Så gamla havnamännen, så att han lötas mycket ring kunde gå? Han lötas mycket ring kunde gå, ja.